Rickard, det heter Tösse och inget annat såklart. Nu är jag på väg hem till Kim. Hon och hennes mamma sitter och väntar på Kims mammas nya hundleverans. Och hon får en överraskning. Hej! Är Matta hemma? Hej. Oh. Hallå! Jag kommer från kennen, postkodskennen, med leverans av en valp till din mamma. Det här är valpen som du väntar på idag. Varsågod. Ja, tackar, tackar. Och verkligen ta hand om den väl. Oh ja. Du får blommor. Tack. Men du, kära vän, din hand skakar ju. Jo. Måste in och värma oss lite. Du, Kim. Mm. Du har inte fattat någonting nästan, va? Tror du att hon skulle få en hund idag? Ja, jag trodde hon skulle titta på en hund. Var du lite besviken? Nej. Nej, bra, bra. För det här är väl mycket, mycket roligare. Ja. Är du nervös? Ja. Nu tänker du köpa något speciellt om du vinner en liten slant. Ett körkort kanske? Ska vi se om det räcker. 10 000. Oj. 20 000. Och Kim, 50 000 kronor. Har du någon dröm sådär som du skulle uppfylla? Nej, jag vet inte riktigt. Inte vad jag kan komma på just nu. Nej. Men du, kan det bli bättre? Nej, jag tror inte. Det tror jag. Sluta, det kan väl inte komma mer. Du, Kim? Mm. Bra. Du har blivit en miljonär. Det är inte sant, alltså. Du har blivit en miljonär. Oh, mamma, jag är en miljonär. Åh, oh. Gud. Det behövde du. Mm. Stort grattis, körkort. Nu kan du köpa hur många hundar du vill. Åh, oh, Gud. Tack så mycket. Grattis.